Hej på er. Nu är det dags för en vlogg igen. Idag ska jag iväg och göra någonting som jag inte har gjort på snart ett år. Ikväll ska jag vara utropare på bilbingon i Gästrike Hammarby och Gästrike Hammarby IF. Hammarby IP är the location. Men eftersom ni ser det här någon gång i morgon, fredag, så ni kommer inte att kunna gå på den där bilbingon. Det får ni göra nästa torsdag. Då ska vi köra igen. Klockan 19.00 börjar den där bilbingon. Nu ska vi se. Jag ska gå ut här i sommarvärmen. Då har vi varit en vända i Platinalokalen och suttit där och mest tittar. Det är inte så mycket gjort idag. Skrev lite text och sådär till någon kommande vlogg om några dagar. Alltså det är sol. Det är sol bakom mig just nu. Och det kanske gör att jag inte ser mig så bra. Ja, nu ska vi gå. Då sitter man på bussen på väg hemåt. Men jag sa det här för lite stund sedan. Så ikväll då är det ju min gäst i Hammarby. Jag ska sitta där och ropa siffror och nummer och sådär. Det kan nog bli första gången man har provat från en utroparkur på bilbing. Så där ja, då är man ju nästan ute i naturen. Gästrike Hammarby går här efter vad som en gång var ett järnvägsspår. Men som ni ser här bakom mig så inte är det mycket järnväg kvar här. Nej. Nu ska jag iväg på bilbingon och ropa siffror i några timmar. Det är fint här. Ja, det är ju sommar. Trevligt. 23 grader varmt stod att det var på bussen. Ja, inte på bussen då, utan utanför. Det känns som att det skulle kunna vara något sånt. 23 grader. Nu är jag alldeles strax framme vid bingoplan här i Hammarby. Så alldeles strax ska ni få se hur det ser ut där. Sitter här i utropakuren när du på oss på bilbingon i Hammarby. Tänkte jag skulle visa lite hur det ser ut här. Här har vi ljudsystemet och den lilla maskinen står här. Den använder jag för att veta vilka siffror jag ska ropa ut på här. Jag vill ropa det, och där borta ser ni min surfplatta som jag har ropat. Maskin mellan utropen. 33! Trea, trea. Åttio, åtta, nolla.